Hej mina kompisar, som ni ser har jag ett stort grönt paket här ifrån Pixie. Jag fick det här helt enorma PR-paketet i veckan. Det är alltså ifrån Pixie och jag tänkte att vi skulle göra en video. Jag frågade på min Instagram, oh my god, om ni ville se det, och det ville ni verkligen. Så jag tänker helt enkelt att vi ska hoppa in i den här. Jag har redan lagt min bas och jag har lagt min ögonskuggsbas som ligger lite cray cray. Och jag tänker att vi ska göra allting från contour, blush etc. Jag kommer visa paletterna, men det här är en så fin. Och alla de här fyra paletterna som är här i, nu rev jag någonting, det var mitt hårspray. Så är det en influencer som har liksom varit med, herregud, den här stora kartongen, som har varit med och tagit fram själva paletten. Så I will tell you all about it when we get to it, but let's start. Låt oss hoppa in i den första paletten. Det här är alltså Pixie plus Tina Yong. Jag tror i alla fall att man uttalar det så, sorry. Och den här är så fin. Det är en väldigt neutral palett med lite pops of color, men den är väldigt, väldigt fin. Pixies ögonskuggsformel är inte en personlig favorit. Med det sagt så brukar de inte vara dåliga. Gud vad den här luktar mycket lim när den öppnas. Alltså jag tror inte att det är skuggorna som luktar, utan det är det som de, det limmet som de har använt liksom emellan pannen och paletten. Men verkligen en fin och välkomponerad palett tycker jag. Väldigt mycket lika här dock tycker jag. Men det är väl kanske personal opinion. Idag är ni inzoomade så att ni verkligen kan se. Jag börjar med att ta en helt rak pensel här. Den här är ifrån Makeup Store. Sen tar jag en mörk mattbrun här. Slår av lite grann. Nu måste jag också vara lite mer försiktig än vanlig, eftersom jag inte har någon, eller jag redan har min bas på. Oj vad pigmenterad. Jag har satt jättelite på underögonen, men ingen annanstans, så att jag hoppas inte det flyger för mycket. Men jag kan ju se direkt att det flyger lite grann. Det går att lägga concealern och så efteråt givetvis, om man vill det. Men jag lägger den här i alla fall där jag skulle ha lagt en eyeliner. Det jag kan säga är att den här mörkt bruna, den påminner mig otroligt mycket om en lila nästan. Alltså den blir nästan lite lila på ögat. Och det kanske är tanken, I don't know. Men jag trycker den här längst med hela fransraden. Hela vägen ner i fransarna så att det inte blir en glipa mellan det här mörka. Och utåt. Det behöver inte vara perfekt, bara en ungefärlig linje där du vill ha eyeliner. Jag ska sota den här. Så det behöver inte vara helt tvärperfekt. Det är väldigt, väldigt varmt här inne. Så jag svettas lite grann. Det var därför jag ville göra min bas först idag. För att jag inte skulle behöva göra det när jag är helt svettig. När jag har lagt den mörka skuggan ungefär där jag vill ha den, så tar jag en lite större fluffig pensel. Det här är en Sigma E25 som är en platt men fluffig pensel. Absolutely dreamy. Sen ska vi gå upp i en betydligt ljusare färg. Jag funderar på om jag ska gå, jag vet inte om jag ska gå till det här turkosa hållet. Eller det här med rosa, jag tror att jag vill gå in i den här. Så jag kommer gå in med den här tror jag. Kanske lite utav den här orangea sen också, men jag börjar med den här rosa, och det ser också ut att vara en matt eller en satinskugga. Jag tycker inga utav Pixies skuggor är tvärmatta. Även om möjligtvis formulan heter matt, så tycker jag att den är mer satinig. Så jag lägger den här direkt över. Det gör ingenting att det läggs på det mörka. Där kan jag sota upp sen, men sen så börjar jag helt enkelt och sota uppåt. Trycker fast skuggan och sen bländar jag in de här i varandra lite uppåt. Jag kan säga att jag kommer definitivt behöva, den här var lite ljusare än vad jag trodde att den skulle vara. Så jag drar upp den här lite längre direkt. Så får det här vara min avslutande skugga istället. Jag drar upp den ungefär så långt, ungefär halvvägs upp på min ögonform. Jag fick nog lite damm där. Så beroende på vad man har för ögonform så kan du dra upp den olika långt. Sen tror jag då att jag tar den här orangea, vi ska se här. Den här orangea emellan där. Emellan de två. Så hoppas på lite mer djup. Oj, vad mycket det ramlar ner. Åh! Det här är varför jag hatar att göra min bas först. Men jag får så många förfrågningar att jag ska göra min bas först. Jag vill testa emellanåt, men det slog bort helt ok bra. Det blir nog kanske bra när jag har lagt på resten av sminket sen då. Men blända den här emellan de två. Som sagt, ingen fara med det mörka. Det är inte så att du måste
att det blir perfekt utan jag kan sota in den mörka efteråt. Men det ska ju bli en sotad liner. Och de här orangea, eller den här orangea och den här rosa, jättefin ihop. Så sota dem på båda ögonen så mycket eller så lite som du vill. Ungefär halvvägs upp på ditt öga. Så att det syns när du har ett öppet öga, men det behöver inte vara perfekt. När du har bländat in dem där ordentligt, då kommer du ju direkt hoppa över till att sota upp den mörka igen. Jag kan direkt säga att de här skuggorna inte är speciellt fina. För det första så saknar de djup, de bländar bort på den till nästan ingenting. Till och med den mörkaste liksom är inte speciellt liksom, det är inte så mycket djup i den. Och mina eksem är inte speciellt, jag är lite torr just nu som jag alltid är, men det ser inte jättefint ut på mitt lock. Det måste jag verkligen säga att jag tycker. Så jag kan spontant säga att det här är inte min favoritformula direkt på ögonskugga. Men jag tar en mindre blending brush och går in med den här första mörkan som jag gjorde först då liksom. Och börja se om jag kan sota upp den här linen lite mer. Jag vill ju inte att jag ska, alltså vill jag ha en skarp eyeliner, då lägger jag ju en eyeliner. Det är som en flytande liksom. Eller håller inte på med massa andra skuggor. Men jag vill ju att det här ska vara som en sotning. Bara det att det är en väldigt diskret sådan. Och det här är verkligen en typ av ögonsminkning som kan funka för otroligt många människor. Om man har till exempel ett hooded eye, då sotar ni bara lite mer här. Så att den här delen, själva gupp, eller vaggan i eyelinen, att den inte är lika synlig. Man kan helt enkelt bara dra upp den lite så här. Jag har ju slightly hooded eyes, eller jag har väldigt hängande bryneben. Och det är ju, kan ju vara hooded eyes. Jag tycker inte att jag alltid har hooded eyes, utan det beror lite på. Ja, det, vi behöver inte gå in på ögonformen. Men om man har hooded eyes, då kan man liksom välja att dra in den lite lite mer här. Och då kommer det fortfarande se ordentligt sotat ut framifrån. Den här mörka är faktiskt väldigt fin. Men de andra två är inte det. Jag är ledsen. Jag försöker vara snäll och så. Och sen inser att jag behöver inte vara det. It's fine. Man kan inte älska allting. Man kan inte gilla allting. Jag gillar verkligen att den här mörka blir typ lite lila mörk, om ni förstår. Att de liksom blir... Jag kommer skära ut den här kanten sen ner till med lite concealer. Vanligtvis brukar jag bara ta bort produkt eller så. Men nu så kommer jag bara skära till den sen, så oroa er inte över det för som några sekunder. Nu kommer jag ta en av de lite mer pärliga skuggorna. Jag skulle säga den här kanske. Alla de här har ju namn, men det är så många skuggor att det bryr mig inte. Jag tar den här på min hand bara. Och lägger liksom på insidan. Jag trycker inte för hårt, ingenting. För jag vill inte ha, jag vill bara ha den här pärlemo-effekten. Och det vet jag att Pixie är väldigt bra. Och jag vill ha det på den inre delen. Så att det öppnar upp lite grann och att det inte ser för matt ut. Jag gillar när det är lite mer. Ser ni skillnaden på ögonen? Att det blir lite mer. Some superstar. Så jag trycker, jag sveper liksom inte fast på plats, utan jag bara trycker fast lite pärlemo. Lite all over. I think it's really nice. Och sen tar jag den sista mörka bara. Jag tror kanske att jag gör det på den här plattare penseln bara. Och se till att jag har mörkt hela vägen in. Så att det inte ser ut som att den har avslutats. När man har lagt på skimret så kan det försvinna lite grann. De har inte ramlat ner jättemycket under ögonen. Och då var jag väldigt, väldigt försiktig. Så det är väl bra, eller vad man ska säga. Men jag tycker att de ser väldigt, väldigt torra ut. Och jag tycker också att de ser... de är inte så lättjobbade. Och de här skuggorna är inte jättebilliga. Så med det sagt så borde de vara lite lite bättre tycker jag. Låt oss hoppas att ansiktsprodukterna är bättre. Och det är också min erfarenhet. Men jag tar en helt ren pensel till. Och sen kommer jag bara ta den här orangea och den här rosa. Var var du då? Som jag har använt. Och lägga lite lite grann under ögat så här. Och det är bara, det är främst i ytterkant som jag gillar det. Jag blandar i alla fall alla dem och lägger lite, lite grann under. Gud vad styr den här penseln var. Vad har hänt med du? Har jag använt den med en ögonskuggsbas kanske? Ibland, jag brukar lägga alla mina använda penslar i ett, i en separat så jag kan tvätta dem sen. Men den här kanske hade dykt ner. Mm, det där blev faktiskt lite bättre. För att kunna göra det här steget så behöver man ett, den här har jag helt smashat jävla sönder, så jävla
dum. Jag älskar också att man kan inte så sönder saker som är billigt. Det här är väl Charlotte Tilbury. Men om man har ett pigmenterat puder så här, brukar jag bara lägga puffen och dra lite. För att göra den här lite, lite skarpare. Det här är inte ett pigmenterat puder på så sätt. Men bara för att skarpa till den här lite på undersidan. Hade jag inte haft någon bas på mig, det har jag ju idag. Då hade jag bara tagit bort det med en wipe eller så, så att det hade blivit helt skarpt. But it's fine. Älskar inte den här paletten. Det gör jag inte. Kommer nog antagligen inte använda den så många fler gånger. Jag är lite intrigued av de här nere. För den här är ju till exempel så himla fin. Kanske skulle använda den här istället så hade man sluppet blivit lite besviken. Men it is what it is. Jag sätter på mig bara lite mascara och så. Och sen så fortsätter vi med basen och testar resten av paletterna som jag är betydligt mer taggad på. För det första, vem är hon? Jag tänker inte ha några lösögonfransar på mig idag. I'm just not doing it. Jag har ju använt fransserum i flera månader. Och jag har haft inga fransar, så jag överdriver inte när jag säger att när jag har tittat upp och så har de inte, alltså det har inte synts att det är hårstrån på mina lock. Men, hallå, ett lager mascara. Vem är hon? Så, låt oss bara. Ni har ju önskat det, så varför inte? Låt oss bara göra det. Jag tycker inte du ska köpa ögonskuggspaletten. Alltså jag gillar generellt Pixies grejer väldigt mycket, men ögonskuggor har de aldrig varit genier på. De har några som är bättre, men inga som är svinbra, så skippa dem. Vi ska köra lite krämrås nu. Jag har lagt puder så här, men inte här på kinden. Och sen kommer jag också välja läppfärg från den här. Och den ser jättefin ut. Jag har en liten spatel här och en liten bricka som jag ska ta upp det här på, för att jag tänker att den här kanske kan få poppa in om jag ska sminka någon annan någon gång. Jag tror att jag tar några olika. Jag tror att jag tar, kanske jag ska nog ha någonting ganska kallt. Jag tar lite av den här. Och sen tar jag lite kanske av den här. Jag lägger dem bredvid varandra så får jag se vad jag känner för. De känns väldigt läppstiftiga. Jag trodde att det skulle vara mer av ett balm. Alltså förstår ni? Jag trodde det skulle vara mer av ett någonting, ja, jag vet inte. Och sen tror jag att jag kanske tar något lite rosigare. Nu har jag tre, eller ska jag ta något mer? Den här var ju väldigt, väldigt fin dock. Den här sista som jag tog. Jag tar något lite djupare här i mitten också. Nu ska vi se. Nu har jag ju då ingen aning om vad de här färgerna heter, men de här färgerna säljs ju ändå inte som singel, eller vad man ska säga. Sen ska jag ha en pensel. Jag använder då en sån här liten när jag sminkar kunder. Och jag vet inte riktigt vad jag ska ha på läpparna. Jag tror att jag ska ha någonting ganska poppigt. Jag tar den här först. Den här färgen var jättefin. Undrar om den är lite varm. Jag har inte gått ut i kanterna än, men det passar ju för sig min topp. Jag tar lite av den här lite mörkare rosa tonen där som jag tog i ytterkanterna. Otroligt fin finish på läppstiften, också ganska, jag tog fyra ganska random färger, de känns ganska liknande varandra i formulan, vilket är bra. Jag gillade verkligen den här färgen. Kanske lite för varmt till ögonen, men ärligt talat, I don't care. Jag gillar att blanda varmt och kallt. Superfin formula. Det här är definitivt en typ av produkt som jag skulle använda mer i mitt makeup artist kit. Och om det här är er egen, då kan ni givetvis gå in med fingrarna eller en pensel. Men försök att vara, alltså hålla lite snusk borta från det här, så förstår ni att det inte blir så så himla mycket bakterier i den. Jag tar det här som jag har på handen. Jag tar lite till av de här två, tre stycken kanske som jag har haft på. Och sen använder jag redan kladdat här. Okej, okay. Det här är precis, det här gör ju makeupartister hela tiden. Och det här kan ju ni också göra hemma. Att använda läppstift på kinderna. Jag gillar inte de här formulan på kinderna, det kan jag säga direkt. Jag tar lite av den här lite ljusare. Alltså det blir väldigt mycket clown. Alltså grejen med det, någonting som jag själv har gjort en hel del, speciellt om man har en torrare modell eller brud eller så, det är att blanda
hälften vaselin, eller inte ens hälften, kanske bara lite vaselin och sen läppstift, då blir den krämigare. Eller en highlighter eller någonting bara för att kräma ut. Den här blir ganska fläckig direkt, för att den här är så pass högpigmenterat att det helt enkelt inte blir så kanoners på själva, nu målar jag det som är kvar på penseln på svampen. Jag tycker inte att det blir superfint på ansiktet. Med det sagt, ni har säkert massor av läppstift och sånt hemma. Använd era läppstift på kinderna och så. Om de är väldigt, väldigt matta eller väldigt, väldigt krämiga. Eller väldigt inte krämiga menar jag. Då är det bara att blanda ut dem på handen eller vad som helst med lite... med någonting som är krämigt helt enkelt. Som läppstift, sjukt fint. Superbekvämt. De är ju sådär... satinfinish, alltså en typisk läppstiftsfinish. Den är inte matt, den är inte lystrig så, utan är en väldigt, väldigt fin traditionell läppstiftsfinish. Jättefin. Jag hoppas att de sitter bra. Det ser ut som att de skulle kunna sitta bra, alltså att de stinar lite grann. Och det är väldigt trevligt som ett läppstift tycker jag. Kinderna ser okej ut, men inte mer än så. Men det gör ingenting, för vi har ju fler paletter att dyka in i. Jag tror vi börjar med lite solpuder också innan vi går in med något typ av mer rouge här. Och jag tycker att det här är en ganska bra mix. Men jag har också problem med en typ av sån här contourpalett. Det här känns återigen som en lite mer professionell produkt i tänket. För att den här till exempel, om man kan använda den här mörka, då kommer du till exempel aldrig behöva använda den här ljusa. Förstår ni? De här är för långt ifrån varandra för att kunna vara... till en person. Med det sagt så kanske man kommer att använda, jag kan till exempel aldrig använda den här på mitt ansikte. Det här är en alldeles för bronsig ton, den här är alldeles för mörk. Jag skulle säga att den här är antagligen också lite för mörkt. Om jag kommer använda är kanske de här fyra. Och det är okej, alltså andra kanske resonerar annorlunda. Och vissa människor kanske är på mitten spektrumet så att de behöver åt båda hållen. Att de då kanske till exempel kan sätta underögon och sånt för det här ljusa och sådär. Kanske. Men då tror jag istället att man tittar bara på hur ljusa och mörka de är, inte undertonsperfektion. Förstår ni vad jag menar? Med det sagt så tycker jag oftast att puderprodukterna från Pixi, speciellt i det här formatet, den sista vi ska testa, är så himla fina. Men jag börjar med den här ljusa varma här ute, och det gör jag med en av mina favoritpenslar som är Smashbox Sheer Powder. Lågpigmenterade, vilket är någonting bra. För att då är det mycket, mycket lättare att bygga upp dem, inte att det blir, att det inte är så stor chans att det blir liksom flammigt eller fult för att man tar för mycket och så, utan man kan bygga upp den. Superfin brun nyans på mig. Jag tycker dock det här rouget är fan inte fint, eller det här läppstiftspaletten som rouge är inte fint. Jag hoppas att det kommer räddas upp när vi tar lite av de skimriga rougen sen, att det liksom kommer att maskera det lite grann, men alltså jag är fläckig på kinden. Och då har jag använt en foundation som jag verkligen tycker jättemycket om idag, från Shiseido. Det är deras Shiseido Synchro Skin Self Refreshing. Och det är, den testade jag i bestseller från Cult Beauty nyligen. Eller ja, kanske inte när ni ser den här så kanske inte är så nyligen. Men jag gillar den verkligen i alla fall. Så här års nu när det är så här varmt så kan jag inte ha så mycket solpuder och så i pannan. För att jag svettas bort det på en sekund och blir det fläckigt istället. Så ingen recension på saker i pannan hörni, utan vi kikar på kinderna. Annars så är det någon som kommer bara, det är fläckigt i pannan. Ja, jag är ledsen. Birgitta, jag är fucking svettig. Låt en kvinna leva. Eller låt en kvinna försöka att inte dö snarare. Det är väl schysst. Men, super super fin bronzer. Nu kommer jag ta en till ren pensel, den här är från Luxi. Jag har använt den så mycket att det har skrapats av. Och nu kommer jag ta den kallare varianten på andra sidan. Och kontora bara lite grann. Jag vill bara se hur den är. Också jättefin nyans. De är ganska pudriga så det slår upp ganska mycket, jag vet inte om ni ser, i pärnen. Utan att jag rör speciellt mycket. Jag tror att de är ganska mjukt pressade. Och det är nog för att de är inte superpigmenterade. Så de behöver nog vara det. Och det är bra, det är två bra saker. Det är inte kritik utan... jag följer hela vägen upp här mot brynet. Två perfekta färger verkligen på contour. I really like that. Den här tycker jag om, förutom färggrina då, det är synd tycker jag. Den här kommer liksom lite bulkig, det är stor chans att jag ploppar i den här, även den här i mitt
makeupartist-kit. Sen har vi då den sista som är Find the Light, och det är både rouge och alltså rougefärger och highlighterfärger i allt möjligt. Och jag kommer ta samma pensel som jag använt nu och en utav rouge-nyanserna, den här kanske och den här i mitten. De här två kanske. Ta av lite och se om vi kan rädda kinderna lite grann. Oh, det här kan jag säga direkt att jag gillar. Den här är redan bäst. Okej. Jag älskar de här färgerna. Det här kommer rädda hela kinden. Lite på snoken. Men alltså läppen är för fin. Jag har dock smetat ut lite. Hur fin som helst som rouge. Jag har inga complaints överhuvudtaget. Jag tar en Anastasia highlighterpensel nu och blandar den här. Och den här jag använder tror jag. Eller jag kanske blandar de här tre bland det. Nu blandar vi så ni. Oh, är det något Pixie gör riktigt bra så är det ju highlighter. Oh my god. Deras duo highlighters är ju några utav marknadens finaste. Alltså de är så fina. Kolla. Precis som att ni är marknadens finaste prenumeranter. Kolla. Okej, okay, allt är bättre nu. Nu var jag så bra. Okej. Okay. I love it. Den här är bäst av dem allihopa. Det här är alltså Mind Your Own Glow, Find the Light. Och det är Makeup by Denise som har gjort den här tillsammans med Pixie. Oh, it is really, really pretty. I love it. Jag zoomar ut lite så pratar vi. Alltså det här får man nog ändå se som årets största besvikelse hittills. Alltså jag var så taggad på den här när den här boxen kom. Jag höll på att smälla av. Men med det sagt, ingen av de här grejerna är jättedåliga, men ingenting heller är jättebra. Jag tycker om den här. Den här kommer jag genuint att behålla och använda jättemycket, för basen och highlighten ser galen ut. Alltså resten är otroligt mediokert, och det Pixie är liksom inte så billigt. Det är ganska billiga förpackningar. Så att pengarna går liksom inte jättemycket i det. Okej, att de marknadsför väldigt mycket, förstår att det går åt mycket pengar och så. Men Pixie är inte jättebilligt. Och därför förväntar jag mig mer kvalitet. Så de här tre, jag kommer använda, den här kommer jag ha kvar. Jag ska lägga den här i min hög när jag sminkar andra människor. För att färgerna är så himla fantastiskt fina. Ögonsolspaletten kommer jag inte att göra med någonting med. Och kontorpaletten tycker jag om. Men den är alldeles för stor och omständig för att jag skulle använda den på daglig basis. Dock är formulan ganska fin. Så jag tror att jag kanske spara de två ansiktspaletterna. Ögonsolspaletten får åka direkt. Som sagt, jag känner mig jättefin idag. Det är liksom inte så, men jag förväntar mig ändå mer. Jag tror att ni förstår tanken om vad det är som gör att jag gillar och inte gillar. Så att jag ogillar liksom inte, men jag är inte helt förälskad. Och det är jag typ hälften av gångerna med Pixie. Vissa saker är så himla fina och vissa saker är så himla fula. Så det är verkligen ett lotteri med Pixie. Men de sakerna som är fina, de är jättefina. Det här var ingen toppenkollektion, det måste jag säga. Tråkigt när det är med influencers också. Men om jag ska vara helt ärlig, så har jag svårt att tro att de har haft jättemycket med de här att göra. De har absolut fått välja färgerna och så. Men det här är liksom, det här är Pixies vanliga formula. Jag tror inte de har fått säga och tycka så jättemycket om det. Det här läppstiftet dock ser så fint ut formulamässigt. Jag har redan smetat ut det på 7 ställen, men formulamässigt och färgmässigt superfint. Och det är det jag har att säga. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon med Pixies Vault som jag fick i Peer. Jag hoppas att ni har tyckt om den som sagt. Glöm inte bort att jag numera har en medlemskapssida här på min YouTube-kanal. Och det finns här nere om ni är på datorn, bredvid prenumerationsknappen, så finns det Bli medlem-knapp. Annars så finns det nere i min beskrivning en Bli medlems-länk där ni kan bli medlemmar och stötta min kanal med 49 kronor i månaden. Och ni får också lite extra content och massa andra fördelar. Om ni klickar på den så kommer ni se vad man får av det. Så om ni så kan göra det. Annars prenumerera jättegärna oavsett. Ha en jättebra dag, så syns vi igen snart.